Det här är min pappa. När mamma stack med sin nya kille sa hon, då är det bättre här på landet med honom. Lätt för henne att säga. Hon skulle se honom nu. Nej, jag tänkte laga något nu. Till oss båda så äter vi tillsammans för en skull. Ja, men du, vad fan gör du? Skita inte ner så mycket där borta. Skita inte ner? Ja, grisa inte ner. Jag ska ju laga mat. Varför har du inte ätit något? Jag sa ju det, jag tänkte vi kunde äta tillsammans. En mexikansk överraskning. Tacos, jag har inte ätit det. Jag ska inte ha något. Va? Jag ska inte ha något, jag ska ut med torsk. Tacos är gott. Jag ska inte ha något jävla tacos. Det är den jag köpte. Vadå? Ja, jag frågade om du ville kolla i katalogen, men du ville ju inte. Du skämtar. Ja, vad fan, är du inte riktigt klok? Den är till festen imorgon kväll. Va? Ja, med klassen. Menar du, tror du att jag på allvar ska låta dig gå ut i den där bland folk? Men, vadå? Ja, men tror du det? Hur då sådär? Jag har min klänning på mig, den passar mig. Du är 14 år bara. Ja, jag är 14 år. Då ser man ta mig fan inte ut som där. Inte i mitt hus. Vad fan bryr du för? Gör du det aldrig annars? Stick härifrån, stick till din jävla Torsten. Gubbjävel. Ikväll när du kommer hem, då är inte jag kvar längre. Då är jag borta. Ja. Ja, det är jag. Klänningen också, hoppas jag. Ska jag bo här då, va? Med en idiot? Och vad har du tänkt att ta vägen? Till mamma. Det är mamma. Ja, men ta telefonen, ring mamma och säg att du kommer. Hon kommer säkert bli väldigt glad. Du gjorde den! Den är ju fantastisk! Wow, vad snygg du är. Ska du på fest? Ja, oh, jävligt fin alltså. Fan, det är bra det här. Och du går ingenstans för att ställa dig upp här. Då. Vänta. Det där med satellitförtagen. Pannan pajade i natt. Så man ska åka ner till stan och köpa en ny skjunt. 700 spänn. Det här är inte kul. Hur är det? Det är bara lite... Det ser ut som det skulle bli en jävla fin kväll, Torsten. Ja, det här var fan helt perfekt.
Ja, det blir bättre. Hej! Mamma. Vi kan inte svara nu, men det är gärna då efter biten. Så vi är jätteglada. Mamma, jag kommer. Så många gånger, jag menar, det är ingenting som har dykt upp. Mm. Kanske skulle ta och byta plats. Byta ställe. Kommer de så kommer de hit. Mineralerna. Vänta. Ja, hon har rätt. De reser med ljusets hastighet genom Gud vet hur många galaxer till den här gölen här bevirar oss för att tanka mineraler, Torsten. Ja, men det är inte bara därför de kommer hit. Ja. Måste ju passa på såklart. Men de ändå är här. Men vi kan ju inte mäta oss med dem. Deras intelligens, kunskap. Vi kan ju inte mäta oss med dem. Jag tror att de är här för att tala om någonting för oss. Tala om någonting för oss människor.